Ja, det här var en låt av Per som heter Bara och ja, vi har blivit ombedda här att vi ska presentera bandet. Det kan jag göra medan killarna byter papper här. Och ja, det är Per Bergstam på trumpet. Göran spelar synt, Jan. Leif Johansson på bas. Ola Stålberg spelar trummor. Peter Alsterlund gitarr. Ulf Bergstam heter jag. Och nu ska vi fortsätta. Ja, grabbarna är inte så talföra när det gäller att snacka i mix, så det får jag sköta, men annars får jag säga bakom. Vi ska fortsätta med en låt som är tillägnad en Örebro-profil kan man säga inom musikerkretsar. Den är kallad Big Mike i Stockholm. Thank you.
heter Alf Lund på gitarr. Stor applåd. Vi ska fortsätta med en låt som vår basist skrivit. Den här skulle vi spela en annan gång, men vi hann aldrig med den, så det får bli i år istället. Den heter Rockfest Dilemma. We'll be right back.
Thank you.
Mm-hmm.